Hejsan allihopa och välkomna till en ny shoutout video här på Pingding. Idag tänkte jag bara säga här att XweetPP är en rätt så ny YouTube-kanal. Så ja, men nu ska han få ta över, så jag kommer vara tyst. Så ja, varsågod. Ja, jag är då XweetPP. Jag lägger upp bland annat CSGO och Minecraft. Det är mina två huvudämnen och ibland lägger jag upp kod. Fast jag har inte lagt upp någon kodvideo än, men. Jag är en ny på YouTube, så. Och jag är 12 år och jag har hållit på med YouTube i 7 dagar. Så glöm inte att gå in på min kanal och subscriba. Så hörs vi i nästa video. Ja, så får ni ha det bra, så syns vi. Hej.